Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Fantasy med mig Daniel Kantarellen och ja, kul att vara tillbaks. Hoppas ni gillade föregående avsnitt med Aston Villa. Se till att om ni inte redan gjort det, gå med i vår liga. Ligakoden har ni här nere. Men jag tycker vi kör igång helt enkelt. Let's go. Ja, sådär. Eh, idag ska vi pra prata om Bournemouth eh, eller hur man uttalar det, men eh, det är så jag säger. Och eh, ja, vi går igenom eh, fyra olika kategorier. Vi har nöten, alltså en given spelare eller en hög, högt ägd spelare. Eh, en så kallad Safe Pick. Vi har värdet. Eh, Värdet är en spelare där, ja, som är värd sin prislapp så att säga. Eh, som, som ett bra val i det här spelet. Eh, utdragningen, lågt ägd procent eh, som jag tror kommer vara en väldigt bra spelare att ha eh, till en låg ägandeskap så att man kan dra ifrån från de andra. Lite så, det gäller att inte ha för många sådana för då, då, då kan det gå illa. Folden, ja det hör ni ju, Den, det är en spelare vi kastar bort helt enkelt och, och det finns anledning till varför. Yes, lite allmänt då om Bournemouth och mm, schemat har ni här nere. Alltså Villa hemma, helt okej okay. startmatch. Ganska viktig match för Bournemouth att ta, ta poäng i. Och de kommer ju vara laddade och vi har ju sett nykomlingar komma och liksom göra väldigt bra prestationer första matchen. Så det kan ju bli tufft för Villa här ändå tror jag. City Game Week 2 borta, Arsenal hemma, Liverpool borta. Ja, ni hör ju hur, hur jäkligt de har det. Sen från Game Week 5 ser det väl lite bättre ut. Jag kommer ändå gå igenom varje lag. Det här är väl inget lag jag kanske kommer ha någon spelare från från start. Det är för tufft startschema helt enkelt. Men eh, det kan ju vara bra att eh, rekommendera ifall någon vill gå emot strömmen eh, och då hoppar vi in direkt på nöten där vi har Lloyd Kelly. Eh, Lloyd Kelly som spelade eh, 3600 minuter, alltså väldigt många minuter förra året. Mittback eh, gjorde 1 plus 1. Helt okej okay för att vara mittback. Kanske blir mer eh, detta år. Det vet man aldrig. Eh, han är även eh, Bournemouths kap kapten. Eh, vad jag hittade i alla fall att väldigt många matcher. Eh, vilket gör att han kommer vara given eh, till 4,5 miljoner. Vill man ha en säker back från Bournemouth? Jag vet inte hur bra de kommer prestera bakåt alltså. Eh, hur många nollor de kommer hålla. Men för 4,5 miljon vill man ha en säker spelare i deras 11 så är det Lloyd Kelly. Uh, ja, jag tycker vi, vi kan gå vidare till värdet och där har jag valt Dominic Solank. Jag tycker 6 miljoner för en spelare som har gjort 29 plus 7 är extremt uh, värdemässigt bra. Uh, sen vet vi att typ Ivan Tony kom förra året hade väl många trodde han hade också gjort något liknande om inte ännu mer eh, och ja det gick väl där i början av säsongen. Han var väldigt upphajpad. Eh, Dominic Solanke lägger ju straffar för Bournemouth också, vilket är bra. Eh, men som sagt, det är ju schemat som spökar lite här, eh, men det är väl en spelare att hålla koll på tycker jag. Det, det kommer säkert vara lite som förra säsongen att forwards är svårt att hitta hitta, men jag menar från Gejvik 5 och framåt så varför inte sticka ut med en 2%are? Yes. Uh, utdragningen, där har jag valt Philip Billing, har varit i klubben sen Bournemouth var i Premier League senast och uh, jag är en trotjänare som jag minns spelade mycket mer defensiv mittfältare för, förr i tiden. Men har fått en framskjuten roll. Han har spelat som en nummer 10, alltså väldigt offensivt. Eller till och med striker tillsammans med eh, Solanki i vissa matcher där de har ändrat upp formation. 10 plus 10, 3300 minuter, bra speltid. Eh, och eh, ja, tog även en del frisparkar vilket är bra. Han har bra bra då, ja. Så att, eh, mm. Visst, det finns lite spelare som, som kan rotera med han. han. kommer ju få sitta en del bänk också, men för 5,5 miljoner så tycker jag att detta kan vara värt en chansning för 0,4 Det är väldigt synd att de har det här schemat. Skulle de haft en bra match till av de här så hade jag kunnat tänka mig att kanske ha Philip Billing i laget. Det är fortfarande tider på säsongen och de har några försäsongsmatcher kvar. Uh, sist spelade de uh, 11 spelare bytte alla i halvtid så att det är väldigt svårt att veta exakt vilka som kommer spela och inte spela. Till folden alltså varningen är Lewis Cook och saken är här att han är prisad 5 miljoner men många kanske liksom, Ja oh, han gjorde mål på försäsongen, kollar i arkivet här men han är ju defensiv mittfältare. Spelade många minuter förra året. Och ja, vi vill inte ha defensiva mittfältare i, i våra fantasylag Så att det är mest en varning där. Jag, tyckte, jag har ju inte stenkoll på Bournemouth. Jag kommer ju behöva gräva lite mer där. Det finns ju en, en annan spel som heter Jamel Low. Low. 7 plus 2 gjorde han på 1300 minuter, tycker jag är ganska bra. Så att det kan finnas värde senare på säsongen i Bournemouth. Men jag rekommenderar väl att passa lite på Bournemouth här till inledningen. Så så är det med det. Jag tror vi stänger ner där för idag. Glöm inte att Subscriba på kanalen och gilla den här videon om ni tycker den är bra. Eh, kommentera gärna om ni har lite funderingar kring lagen och jag kanske har glömt något jätteviktigt eller så vidare och så vidare. Jättekul att ni tittar i alla fall och eh, ja, ligga koden här nere. Se till att gå med. Prislista kommer komma här i veckan så missa inte det. Imorgon kommer vi gå igenom Bournemouth. Eh, nej, imorgon kommer vi gå igenom Brentford. och och ja, där finns det lite mer spännande att titta på. Vi ses så. Tack så mycket. Ha det bra. Hej.